Hej, John Ajvide Lindqvist heter jag. Nu har jag skrivit en ny bok, ett riktigt dunderverk till roman på drygt 750 sidor. Den heter Vänligheten och utspelar sig i Norrtälje under en höstmånad 2018. Närmare bestämt en tidsperiod mellan när Entei och Suicune släpptes som raidbossar i Pokémon Go. Som för övrigt har en viktig del i handlingen. En morgon hittas en gul container i Norrtäljes hamn. En container som ingen vet hur den har kommit dit. Knallgul står den där och lyser. När den så småningom öppnas så rinner det någonting ur den här containern som får den här enkla vardagliga vänligheten mellan människor i Norrtälje att börja vittra. Det är min snällaste bok hittills. Det är inte så mycket våld, blod, ond, bråd, död. Det finns lite övernaturliga förmågor. Det händer några läskiga saker. Men framförallt så handlar den om kärlek, vänskap, relationer, hur de utvecklas, invecklas, avvecklas över tid. Jag har haft idén i ungefär mer än 10 år. Jag såg en dag 3 stycken unga män på minigolfbana som spelade och de såg inte ut som de hade lyckats särskilt väl i livet. Men de gick där och spelade och småpratade och skrattade och ja. En annan dag såg jag 2 väldigt överviktiga tjejer, unga kvinnor på gymmet. Som hade väldigt jobbigt i maskinerna, men som stöttade och peppade och hejade på varandra. Och jag tänkte, någon gång ska jag sammanföra de där 2 grupperna och se vad som händer. Men det är först nu som jag har känt att jag har kapacitet att kunna göra det här på ett bra sätt. Det var allt jag hade att säga. Jag hoppas att ni tar vänligheten till era hjärtan så småningom när den kommer. Hej då!